fuck him up. Mate. Sorry, to go. An extra bundle of gems. The champion who brings that hat in. That. Come on, hat! That is a bait. No, no, no. Free the fire, free the fire. Oh my god, Robin! Robin! Det var bara uppvärmning. Nej. Åh! Det är klart man kör insane mode. Fuck him up! Han kommer klippas in! Akta! Han kommer klippas in! Hoppa inte på! That was close! Jag måste bara få ner den. Right shield! Fuck up! Right shield! Oh, we're gonna fuck you up, boy! Vänta, vi... Stå på mig! Stå på mig! Kom igen! Stå på dem! Kasta mig! Vänta! Ja! Ah! Fuck him up! Fuck him up! Akta kall! Såhär bara. Fuck him on. New thing. Oh my god, again! Nej, men nej! Ja, ja! Var det jag? I början. Nej! Så, nu ser jag bättre. Det var inte så där! Nej! Det kan man gå på. Nej! Nej, du kan inte gå på vatten! Det är inte det jag undrar. Akta laser! Och så stod jag på den där som åkte in i laser. Vad fan är det här för full sikt? Åh nej, nej gör jag! Nej, du får inte upp i laser. Vänta! Vänta! Vi hade ju fått en redan! Det var så bra idé då! Det är jävligt lugnt här, okej? Oh! Oh baby! Ska du ha den? Hoppa in! Ta den! Aaaaaah! Du älskar mig! Varje gång! Med poängen för det här! Det här är min. Ja, jag vet inte. Oh! Amen! Vad säger vi? Sämst. Va? Vänta. Nej, det gick inte. Va fan? Fan skojar, det ställde vi på fel jävla skitjävel. Jag ser man. Upp! Åh nej! Va? Ja, du höll på att dö. Det där är väl... Nej! Kom! Nej! Nej! Åh! Den ska rädda dig förut! Nej! Nej, kom! Åh! Åh, det är så jävla till! Åh! Åh! Nej! Nej, Robby! Nej, Carl! Ja, det var du som dog. Det var du. Va? Båda dog? Nej! Så flyttar du tillbaka den! Men Carl! Jag hattar inte på skiten! Det var här du dog, ja? Jajamän. I remember. Där dog du! Ingen stad! Ta den! Nej! Varför dog du där, Carl? Vem skulle ta där? Haha! Sluta på dig! Nä! Nä! Vad ska ni göra? Vad ska ni göra här? Va? Robin, han hoppade in! Det var vatten där nere. För i helvete! Hur kunde jag vara så jävla dum? Upp, upp, upp! Nej, kan ner och upp! Upp, upp, upp! Upp! Spring! Nej! Yeah boy! Oh, ja! Det var enkelt!
Vi spelar inte så jävla enkelt! Åh, det var inte det bäst! Här har du en nyckel. Det var lika bra. Det var lika bra. Det var lika bra. Varför skulle vi ha det här nu igen? Ah, vi skulle bort den. Ja, ah, för vi ska ner. Jag bara står still, jag fattar ingenting. Jag bara, vad tjänar ni på det här nu igen? Carl! Ja, som men... Du stod på liv och död! Carl! Det var jag som dog. Oh my god, han träffade mig med boomerang. We got this bar, we got this bar. Va? Vi ska bygga dem. Då rullar den ner igen. I helvetet. What the fuck hände? Fuck him up! Vad gör du? Just, ska vi dra. Va? Kasta den över. Av Robin! What the, vad hände? Det är Robin! Mamma är en fin elboll. Oj. Vad händer? Va? Du såg ju själv! Det är rätt syr. Kolla på det där! Vad fan? Oj. Du, vad fan åkte dit ett er? Hur har du tänkt där? Det kan bli så här. Åh! För in i det där det var där! Nej! Du jinxar mig! Bak på det här stället. Bak med stenarna. Den här världen. Det där var nästa ställe. Ja, det där var nästa ställe. Jag vill skjuta av dig där! Vad gör du, Robin? Va? Okej. Jag gör något annat för det. Något annat. Någonting. Fuck, det var här vi var. Just det. Here we go again. Jag gissar. Okej. Va? Jag trodde. Så kan man inte göra. Jag vet inte, jag tycker på knappen. Jag vet inte. Kolla! Okej, jag ska testa den. Kolla! Ser du det här? Vad skiter det här? Akta! Vad fan? Kolla! Vad är det? Åh, Robin, sluta! Oj! Oh, en liten han är, nu får vi fan inte då. Amor! Hej! Oj. Det är så att jag får lite igen. Hoppa upp här. Oh, Nej, inte igen! Många jävla sorgligt. Kör och så hoppar du av dig. I like how you think, boy. Kom! Nej, men! Nej, men du kan inte bara vänta. Nej, vänta. Nej, vänta, point up. Point up. Okej. Nej! Fy fan!
Robin, inte ge upp! Alltså, boxen tar det händer för 5 sekunder och gör samma sak. Att back home! Jag har tog honom! Look at that! Men Robin! Vilken timing eller? Fy fan! Vänta dig! En bikin! Åh! Åh!